vilka arenor idag skapas det egentligen ny och samtida musik? Och hur ställer sig det här i relation till att kyrkan är en plats där musiken har en funktion? Vi kommer att samtala om de här frågorna och så kommer vi eventuellt att illustrera det musikaliskt, kanske genom att följa någon eller några melodier som har hängt med länge och som har gjort utflykter ut i det folkliga och in i det kyrkliga igen och så vidare. Välkommen till Klingande Akademi i Storkyrkan den 23 februari klockan 18.00.